Det är en bra sak. De har dispanat. För jag var inte där i området. Och vi kom. Vem håller på att göra massa Nethergates? Seriöst, stör mig. Går ut som en boss. Ouch. Blir skjuten som en noob. Jag är ute. Oh my god. Nej, den här funkar ganska bra. Oj jävla, den är nästan slut. Jag har lekt för mycket med den. Boom. Nej, med explosion. Det tar ganska mycket av den. Är det här en vulkan? Ja, det är awesome. Det är awesome. Jag ska bara... Jävlar, jag måste bara göra en sak här. En idé vad jag kan göra med här. Vulkan. Jag vet inte hur man stavar det. Vi skriver berg. Oj, mellanrum. Oops. Dum, som typ raketer. Okej, där fick ni slut på mining. Jag kan inte skjuta. Jag måste sluta leka med. Inte så långt ifrån. Är det här molnshus? Ja, det är molnshus. Jag stör mig på att det är en ny crafting. Eller vi har förlorat våran crafting table 3. Jag vet inte varför de tog bort det. De orkar inte crafta längre. Vi måste ta bort den här. Det är lite synd, men... Killen som gjorde det var ett geni. Okej, den laddar upp. Så, vi ska göra lite glowstone. Hur gör man glowstone? Ja, just det. Jäklar vad det här var billigt då. Nej, men... Det här är värt en jävla massa pengar kanske. Eller, EMC. Så, det har vi tagit upp. 27 stycken. Vi behöver collectors, MK1-or. Så, diamant. Block. Usch, det här blir dyrt. Det kan vi ta upp. Så. Det tar vi upp. Vi slår ett hål genom taket. Vi slår till hål genom taket. Vi placerar dig där. Då vet vi var den kommer sitta. Sen kar, glas, okej, furnace. Crafting table där. En furnace. Vi kan bara göra en, för vi har bara råd med en. Diamanterna ska vara här uppe. Sen 2, 3, 4, 9. Visa på. 9, 9, 9. Bra, bra, bra. Där ska den vara. Där ska den vara. Där ska ni vara. Och där ska ni vara. Sådär, Energy Collectors. Sen kan vi köra en sån där på dig. Vi kan gå upp.
Bam. Bam. Den här kommer ge... Om vi sätter typ... Glowstone här. Sexy, right? Nej, men den här kommer... Hålla på ett tag. Det går inte snabbt som ni ser. Men den här kommer vara aktiv dygnet runt, så... Bam. Nu har vi den igång. Vi kan faktiskt egentligen ta några diamanter. Har vi inte... Oj. En diamant. Den diamanten. Sådär. Och sen kan vi bara... En sån här är 300 EMC. En sån här är 1500 EMC. Åh jävlar. Inte, jag tror jag skulle få mera. Vänta, vi kan göra om allt det här till... Sådär. Där. Och där. Och där. 44 stycken. Kan vi... Vi behöver... Jag vet inte hur många diamanter det här. Men vi gör några stycken bara. Så. Nu kan vi ha en till collector. Så... Det var bara mitt mål. Då kan man sätta den vid sidan här. Så den kan vi göra nu. Och vad behövde vi? Furnace. Glas. Var är den sista glas? Nej, vad är den där? Så. Eller vi har sju där. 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 Diamantblock. Först. Diamantblock. Den där. Den där. Och... Det där. Vi kan sätta det där. Mining. Oh god. Whoops. Tänker jag använda aldrig den igen. Den gillar inte visst trä. Äkta griefing sak. Men vi kan sätta sån där pulver där. Placera en där. Men kan vi vänta, vi tar bort där. Vi sätter en glowstone där och vi sätter, nej. Slå sönder dig. Sen tar vi upp, sen sätter vi en glowstone där istället och sätter våran collector. Fan händer med våran collector? La ju den där, det är stimm. Lite dum ibland. Och sån där. Funkar okej. Kommer ge oss material till slut. Så det här var den sektionen av det här, alla de här. Så vi har fixat lite magi. Fingis. Så ni får väl ha det bra. Glöm inte gilla, kommentera, bla bla. Känner vi upp igen. Jag är här där vi slutade. Och nu tänker jag börja använda våran energi. Vi har inte jättemycket material kvar kan jag säga. Så
Men det kan vi ändra på. För uranium, det kan jag mina någon annan gång. Jag brukar mina uranium, eller leta efter uranium ganska ofta. Så så att ni slipper kolla på det. Så vi kan använda alla våra tre uranium. Gå till våran lilla sån här sak som bara fått 12 stycken. Så ni kan se att jag spelar in det här ganska... What the fuck? Vänta. Är du seriös? Jag blev skammad på 3 uranium. Det är 18 diamanter. Ibland blir man sur på täcket, kan jag säga. Okej, vi kan inte göra något åt det. Så 18 diamanter åt helvete. Nästan för att jag svär, men lite irriterad. World Anchor är där. Vi kan hämta våran andra. Och det kan vi avsluta för. Vi har, kan inte pumpa dig någonstans. Det kan vi sluta på. Ta bort dig. Pumpar de här fortfarande? Nej, det är inte. Det är för att tanken är tom, verkar det som. Och våra steam engines. Jag tänker inte använda sådana här fuel längre. Det jag kan dra. Alltså, nej. Jag tänker inte använda dem längre. De får bara vara där och vara vackra. Det verkar inte fungera för mig. Eller jag kan inte sitta, vara här online hela tiden och hålla koll på att de inte sprängs. Skulle vara grymt om man kunde bara ha en batbox här eller någonting. Som kunde ge power. Men okej, vi ska göra lite electric furnaces och sånt idag. Så det var lite saker. Vänta, jag måste bara kolla saker. Nej, det var inte det jag hade tänkt. Men vi har ganska mycket power här. Det börjar bli natt, så den tar inte emot mera power. Diamond pick. 23 000 EMC värde är ganska mycket. Men vi struntar i att jag har gjort det.